gör tekniska byten av avlopp och stammar och sådant och passa på att blåsa ut kök och badrum för att kunna driva igenom jättestora hyreshöjningar. Det handlar om 3 500 kronor per månad. Och det slår ut väldigt många med lite svagare ekonomi, pensionärer, ensamstående, studenter och annat. Bostadsstiftelsen Signalisten som en kommunal stiftelse renoverar allt för kostsamt och höjer hyrorna så folk kan inte bo kvar. Det är det som är det problemet. Och den person du frågade förut på spanska om som jag talade med, det var styrelseordföranden för just det bolaget som heter Signalisten. Och han hävdar att de måste höja hyrorna för att kunna finansiera de här ombyggnaderna. Men de är onödigt kostsamma ombyggnader.